Hej vloggen! Idag så är vi ute och jagar. Kolla, här har vi en älg. Och här har vi familjen. Säg hej familjen. Hej hej. Där är mamma. Här är vloggen. Och Nisse. Vill du se trickvloggen? Ja! No. Lägg nästan på oss. Så. Oskar. Oskar gjorde så det inte blev skogsbrand. Oskar, han är så jävla cool alltså. Han gjorde det. Oskar, du får inte göra det. Bloggen, vi ska lägga ut på YouTube. Över, eller blogg. Peace out, vloggen. Vad är det, blogg och blogg? Blogg är video, blogg. Så. Ja, och du skulle bloggat när du tog över vattnet här. Ja, jag tog med över en bäck där borta. Hej, vlogg. Långt där borta. Och det var skogsbäcken. Så. Och så såg vi en bäverdamm. Fast man måste ju göra några glitterkoder. Jag bara, snicksen vloggen. Penis vloggen. Ja. Kolla här hörni. Där borta har vi 22an. Det är mitt val. Ser ni 22an här? Ja, där är 22an. Ja. Ja. Här har vi lite kaffe. Visa mig igen. Och här har vi min bror igen. Fuck you, vloggen. Så. Vi måste vara lite tysta, vloggen. Ni får inte låta för mycket. Fast den här videon kommer antagligen komma ut någon gång på söndag eller måndag kommer den nog ut. Men just nu är det lördag då. Ja. Så att. Ja. Jag håller på att vänta på pappa och hunden. Foxy. Koira också. Also known as Koira. And. But. Men ja. Nu är det tystna. Nej, jag vet inte riktigt vad vi ska prata om idag, vloggen. Vi kan... Det är som att liksom du kan ha en interaktion med din publik direkt. Nej, okej. Det här är liksom första videon på kanalen, så att... Det skulle betyda väldigt mycket för mig nu i början om ni prenumererar. Och ger en jävla like. Och gilla videon. Filma Ludén. Ge en like. Smasha like. Ja, där hör ni mina syskon. Men så att. Det skulle betyda jättemycket för mig. Och. När vi får 10 subs. När vi får 10 subs. Då kommer jag göra en väldigt speciell video. Som jag tror ni kommer tycka om. Okej. Okay. Hej då, tills nästa gång.